Jag vet faktiskt inte. Jag tror det också. Svar. Thank you.
4. Kanske till och med var utan assist, jag vet inte.
Oh,
Jag vet inte vad det är.
Thank you.
här perioden. Den får 8 av 18 av dag nummer 17, Niklas Josefsson nu, 2 minuter, slag. Oh,
13-01 i andra perioden. Nummer 4, Victor Olsson, 6-2 för IBK Lund. Assist nummer 39, Henrik Hjalmarsson. Efter 14-29 i andra perioden så gör IBK Lund 7-2 genom nummer 44 Martin Ekelund, assist nummer 49 Erik Nilsson. Samtidigt 14-29 åker nummer 13 Oskar Jönsson i IBK Landskrona ut, 2+10 i osportsligt uppträdande. Tack för att ni har tittat på det här.
Kan du sätta dig ner? Thank you.
19-0 i andra perioden slår IBK Lund till igen och gör 10-2. Han gör sitt tredje mål för matchen, nummer 11, Johan Korsgren. Assist nummer 4, Viktor Olsson. Go ahead.